Sådär, tjingelångan och välkommen till en ny video. I det här avsnittet så tänkte jag bara berätta lite enkelt och självklart visa. Vad är torkstöd? Ni ser ju överallt skriver jag torkstöd, torkstöd, torkstöd. Jo, vi har ju två produkter som fungerar fantastiskt för torkstöd, eller egentligen tre, vi har även Apex. Men Apex Plus som är alltså typ en quick detailer där man egentligen bara boostar med massa glans. Och sen har vi Refracten som är ett typ keramiskt lackskydd light. Båda de här två fungerar fantastiskt som torkstöd. Och vad är då torkstöd? Jo, när ni har tvättat era fordon så att ni precis innan ni ska börja torka av, alltså ni har schamponerat och kemat och gjort alla såna här grejer. Så precis innan ni ska torka av bilen så är det supernice att använda sig av torkstöd. Då är det så jäkla enkelt så att man egentligen bara duschar på det här på blöt bil och så drar man ut med sin torkduk. Fördelen är då framförallt med Apex Plus som jag alltid rekommenderar att man kör som torkstöd. Det är ju att den dels gör att det liksom torkar snabbare. Det blir en lubricerande yta så att ni får minimera risken om det kommer in någonting i duk och ni kanske står ute, det är lite pollen och damm och såna här grejer eller sand i luften. Och sen så blir det ju bara fantastiskt jäkla härlig glans när man är klar. För att det blir lite som ni har ju sett den här videon när jag förklarar lager på lager på lager. Använd inte Refracten varje gång som torkstöd, men den fungerar jättebra för det också. Och sen även såklart vanliga Apex funkar kanon som det också. Men ja, det är verkligen inte så mycket svårare än så, utan jag ska visa nu på fordonet. Jag och Jonte kommer att duscha på och sen så bara torkar vi av med torkduk. Och ja, har det som en liten rutin i eran liksom vanliga tvätt så tycker jag det blir fantastiskt. Sen är det så här, visst, typ tvättar ni bilen 3 gånger i veckan. Ja, men det kan bli lite mycket då av allt sånt här. Men Apex Plusen, det går liksom inte att misslyckas med. Ni vet ju att Refracten inte heller direkt så där blir något fel. Men ja, föredra Apex Plus som torkstöd, Refracten på torr, men fungerar även kanon som torkstöd. Så att ja, det är inte så mycket mer babbel nu, utan nu kör vi bara igång. Yes, så där, medan vi håller på här då. Tänk nu på att liksom, ni kommer ju få in massa produkt i duken så att det inte är att ni måste duscha varenda panel massvis, utan ha lite känsla för när ni tycker att ja men fan, så nu har jag ju massa Apex Plus eller Refract i duken, för att då räcker oftast det med att få ut det och liksom verkligen få det snyggt. Och ja, sen en annan grej också, det skadar aldrig när ni använder torkstöd, för ni som tittar, ni använder väl alla möjliga olika produkter och sånt där också. Se till att ni liksom typ sköljer ur duken efter, eller gärna kanske slänger, framförallt om ni använder Refracten är det faktiskt jätteviktigt att ni slänger ner den i en hink med typ extrakt eller duschar med extrakt eller någonting och ner i vatten innan ni tvättar den sen då. För att annars kan det börja kristallisera sig i duken och så till nästa gång så suger den ingenting. Men Apex Plus är det inte något jätteproblem med, men se till att bara skölja ur duken och sådär när ni är klara, så kommer det bli magnifikt. Ja, sådär. Årets enklaste video. Det var ju inte svårare än så här, utan tycker jag, som normal tvättrutin att ni kör ett torkstöd efter. Det blir oftast väldigt mycket trevligare. Sen finns det några undantag som man faktiskt får tänka till lite vid. Och det är när det är extremt mycket pollen och såna här grejer ute. Då kan det att föredra att bara schamponera och sen torka faktiskt. För att hur man än vrider och vänder på det, även om Apex inte direkt ger någon och Apex Plus ger någon så här vidare direkt skydd så har de ändå en liten härdningstid. Så risken är att står ni i tvätthallen, ni matar på, så rullar ni ut och sen ska det härda en timme, 2 eller 3. Då kan liksom att pollen nästan lägger sig på i det här gojset, och det är oavsett vilken produkt ni använder. Men
i 99 fall av 100 så kör med torkstöd ändå, tycker jag. Sen får man känna av lite vart man bor och vad man har för bil och alla sådana där grejer. Men annars, Apex Plus och Refract är från oss, fungerar fantastiskt som torkstöd. Glöm inte att ni måste rengöra dukarna när ni använder Refracten i och med att den är keramisk. Och det skadar inte med Apex Plus eller Apex heller att bara i med lite extract. Det finns ju video, jag länkar den här under, hur man tvättar mikrofiber. Och ja, glöm inte prenumerera, tumme upp och alla såna här grejer. Och ja, tills nästa gång så blir det då. Tjaba!